Melinda From heter jag, jobbar på RISE på en enhet som heter samhällstransformation. Jag är tjänstedesigner och jobbar väldigt mycket med normkritisk innovation och systemtransformation inom olika områden. Jag har jobbat ganska mycket med entreprenörskap innan. Jag har varit vd på Drivhuset i Karlstad och Drivhuset Sverige. Och jag har varit näringslivsstrateg på Region Värmland. Och tidigare tagit fram en entreprenörskapsstrategi bland annat för Värmland. Och jag jobbar tillsammans med mina kollegor i det här projektet. Så jag tänker att ni ska få säga kort vilka ni är också. Jag skickar över till Jenny. Ja, hej på er. Jenny Lindroth heter jag. Jag är designer och forskare på RISE. Och jag jobbar brett med allt ifrån tjänstedesign till interaktionsdesign och visuell design. Och jag har ett särskilt intresse av normkritik, vilket vi jobbar med en normkritisk ansats i det här projektet. Och i det här uppdraget så har jag jobbat bland annat med nulägesanalysen, och jag har jobbat med ganska stort fokus på utformningen av den här undersökningen som vi genomför i projektet tillsammans med Lisa. Och vi kommer berätta mer om det under den här timmen. Och jag lämnar över till Matilda kanske. Ja, hej, Matilda Henningsson heter jag. Jag är projektledare på RISE. Jag är den som är nyast in i den här konstellationen. Jag har en bakgrund där jag jobbar mycket med entreprenörskap i skolan. Jag var regionchef för Ung Företagsamhet i Västerbotten under många år. Jag jobbar med företagarfrågor via Svenskt Näringsliv. Jag jobbar med opinionsbildning där. Jag har också pluggat i Karlstad, så jag har en speciell relation till Värmland, för jag pluggade där i 4 år. Så det känns jätteroligt att finnas med i den här konstellationen. Och då lämnar jag över till Lisa Karlgren. Jag heter Lisa Karlgren. Jag är också på RISE. Jobbar som innovationsforskare. Har jag hållit på med en himla massa år. Och då har jag fokuserat ganska mycket på design i förhållande till innovation. Jag har utbildat en massa Chalmers-studenter inom designfrågor. Men det allra roligaste tycker jag är att få applicera designmetodik på viktiga områden. Och även jag har halkat in mycket på normkritik och jämställdhetsfrågor och sånt. Så att där kom jag in i det här projektet. Och liksom Jenny då har vi jobbat mycket med den här undersökningen som jag ska berätta om i slutet på den här timmen. Och hoppas att ni ska bli intresserade av det. Lämna tillbaka till Matilda. Eller kanske till Melinda. Ja, precis. Jag ser här att vi fortfarande inte har Gunilla med oss. Så att jag tänker att jo, nu är Gunilla med. Precis, att hon trillade in tror jag. Hej Gunilla. Hallå, ni ser inte mig va? Jo, nu ser vi dig. Nu ser vi dig. Ja, bra. Det var krångel med password som det var för Marianne sist. Jaha. Jag blir utslängd gång på gång på gång. Jag vet inte vad vi håller på med riktigt, men nu gick det. Ja. Tekniska under. Vi har precis presenterat oss, och innan jag hoppar in i och köra min presentation så tänkte vi att du skulle få säga några ord om liksom, uppdraget och lite bakgrund så där. Visst har du tänkt så? Ja, det här... Gunilla Evers heter jag och jobbar på Region Värmland som jämställdhetsstrateg och jobbar på regional utveckling, hållbar regional utveckling. Vi fick det här som ett politiskt initiativ från politiken att vi skulle öka entreprenörskapet och titta på unga. Varför, vad är det som, vi har gjort en massa insatser runt entreprenörskap men inte riktigt nått ända fram. Inte fått till någon större förändring i Värmland. Och på så vis så sa vi att vi måste göra det på ett annat sätt med fokus på jämställdhet och kompetensförsörjning. Sagt och gjort så bad vi, eller upphandlade vi RISE, gjort på en direktupphandling. Melinda fanns ju där som också hade kunskap om Värmland och kunde ta sig an det här uppdraget och gjorde då en nulägesanalys som vi presenterade för politiken på hur det ser ut i Värmland just nu. Och utifrån den nulägesanalysen så har vi då fortsatt arbetet nu och står här nu inför att börja jobba med ungdomarna direkt för att se vad det är som gör att de vill starta eller inte vill starta eller stanna eller här under isberget. Vad finns under där som gör att vi behöver, vad är det för insatser vi behöver sätta in?
Tanken är också att politiken är så modig så vi ska försöka och skapa ett 10-årigt program för att höja entreprenörskapet i Värmland. Och då är det så att Region Värmland är tänkt att vi ska hålla i handlingsprogrammet, men att alla aktörer i Värmland kommer vara med och bidra till att nå det här målet. Så det är ett lite nytt tänk. Det brukar vara 3-årscyklar vi gör. Här tar vi ett större grepptag och tänker 10 år framåt. Så är det i korta drag. Tack Nela. Super. Då har vi lite bakgrund. Och då är det dags för Melinda att berätta om den här nulägesanalysen som du refererade till. Precis. Jag tänker att vi tar en liten recap på den. Jag delar skärm här nu. Det var ju så att vi fick en förfrågan om vi kunde göra ett uppdrag och titta lite djupare på den här frågan. Precis som Gunilla sa, vad är det egentligen som ligger till grund för att vi inte riktigt når de resultat vi vill när det gäller de här frågorna? Och bland annat då så, nu hoppar jag över mig, jag har redan presenterat mig. Ska jag bara säga kort att vi kommer ju från RISE och vi är ju ett forskningsinstitut. Vi ägs av svenska staten, eller vi är ett statligt bolag som ligger under näringsdepartementet. Och vi ska jobba med att tillämpa forskning ute i samhället. Så det kan vara bra att bara veta vad vi är för typ av aktör. Och det var ju precis som Gunilla sa att 2019 tog de ett beslut om att utveckla attityder till utbildning och entreprenörskap. Man gav ett uppdrag till regiondirektören och sen att det var tydligt att det behövdes liksom en långsiktighet och ett brett angreppssätt. Och den första analysen som vi gjorde, den gav oss en insikt om att vi behöver gå djupare i vissa frågor. Och därav har vi nu under våren satt igång ett arbete med en Sensemaker-undersökning som Lisa ska presentera i slutet av den här presentationen. Ja, och syftet är ju då såklart att bidra med ett regionalt, lokalt kunskapsunderlag så att man kan ta fram ett politiskt beslut för en långsiktig satsning som både ska öka entreprenörskapet och höja utbildningsnivån. Och förutom det ska vi också titta på korta, långsiktiga mål och vilken typ av finansieringsmöjligheter vi ser kopplat till det här området. Och det finns ju lite olika sätt att ta sig an en sån här frågeställning. Och vi jobbar ju som tjänstedesigner som ni hörde när vi presenterade oss. Eller med design på olika sätt. Och det finns en forskare som heter Hillary Cottam som jag tycker att man ska fördjupa sig i. Hon har forskat ganska mycket på komplexa utmaningar i komplexa system. Och att de stora globala utmaningarna i vår tid kräver ett massdeltagande. Att vi behöver hitta lösningar på de större problemen tillsammans i mycket högre utsträckning än vi har gjort innan. Och hon förespråkar ju då participatory eller samverkande system kan man väl säga. För att leda samhällsutvecklingen framåt. Och det här bygger ju ganska mycket på designteori. Och när vi har tagit oss an den här uppgiften så började vi ju då, jag vet inte om ni ser min muspekare här nu, men med att titta liksom, vad finns det? Det finns ju otroligt mycket fakta kring liksom, hur ser det ut i Värmland med liksom entreprenörskap, utbildningsnivå och så vidare och så vidare. Och vi gjorde en liten enkel trendanalys och sen utforskade vi ännu mer och vi intervjuade några Sveriges främsta experter vad gäller entreprenörskap och utbildning och så vidare och gjorde mer ganska djup research och vi tittade även på en del framgångsrika projekt som man har gjort i Värmland. Det har gjorts jättemycket bra där man också har använt sig av designmetodik, till exempel Hela Hagfors eller Folkhälsa i Grums och så vidare. Så det finns ju faktiskt fantastiska insatser där man verkligen har försökt att gå till botten med utmaningarna som vi står inför. Och sen har vi liksom definierat det i en analys och sammanställt det som vi slutlevererade här innan sommaren.
Och nu är vi liksom inne i fasen att vi ska utveckla, gå ännu djupare i vad är det liksom som rör sig i en ung värmlännings huvud. Vad är det för, liksom, hur ser de på sina entreprenöriella förmågor och så vidare. Och sen ska vi ta fram här under våren ett handlingsprogram. Och ni kan redan nu anteckna den 30 mars. När vi har bjudit in till en eftermiddag där vi ska processleda det här programmet vidare. För då kommer vi veta mer om vad ungdomarna själva säger. Så jag hoppar över tidshjulet. Och det är lite så här, när man börjar jobba med de här frågorna så kan man också bli så här att tidigare har vi kanske gått lite för snabbt på lösning. Att vi har instiftat många olika aktiviteter och mycket har varit bra. Men precis som Gunilla säger, vi når inte ända fram. Och då behöver man liksom ner och grotta lite på liksom markkontakt. Vad säger ungdomarna själva? Vad har man för utmaningar? Hur ser man på sitt liv i Värmland? Och man behöver upp och liksom grotta lite på så här systemnivå. Vad händer här? Vad är det för policies som ställer till det? Så när man jobbar liksom med en designansats i de här frågorna så behöver vi röra oss upp och ner mellan de här olika nivåerna. Och se hur det vi gör här uppe påverkar det vi gör längre ner och så vidare. Och att använda design som metod, det handlar ju ganska mycket om att medvetet utforma något värde för användarna. Och det kan ju vara, många gånger tror jag många har en förutfattad mening om att design bara är att utforma någonting visuellt, en stol eller någon maskin eller jag vet inte. Men det kan lika väl användas för att öka entreprenörskapet i en region, tryggheten i en stadsdel eller policy och governance frågor. Så att det är liksom ett angreppssätt till hur man jobbar med utmaningar i samhället. Och vi brukar använda den här isbergsmodellen. Jag vet att ni är fler här i rummet som gör det. Och det är ju bra det, att vi använder samma terminologi. Men vi vet ju att väldigt mycket av det vi kan se i alla tidigare rapporter, de speglar liksom statistik. Så här är utbildningsnivån, så här är entreprenörskapsnivån. Och det är liksom 10% av helheten. Det vi inte ser, det är mycket, mycket svårare att prata om. Så därför pratar man inte lika mycket om det. Men där under isberget ligger ju normer, värderingar, förutfattade meningar om hur livet ska vara, begränsningar och så vidare. Allt det vi inte ser, det ligger liksom under isberget. Och det är mycket lättare att prata siffror och statistik än att prata om, ja, men vad är det som gör att vi inte tar de här stegen? Det är mycket, mycket svårare och därför tenderar vi människor att gå tillbaka till det enkla. För så funkar våra hjärnor. Och när vi har gjort det så, jag nämnde ju inledningsvis här att vi gjorde en ganska tydlig liksom syntesanalys. Och den är ju på säkert 10 sidor, den syntesanalysen eller mer. Och den ligger som en bilaga i nulägesanalysen som vi skickade ut när ni anmälde er. Eller som fanns i liksom, den fanns med i inbjudan, så heter det. Men om man ska liksom se det i korthet, så här, om man ska göra en superkort överblick av syntesanalysen, så är det ju de här sakerna vi kan se. Att vi har en låg utbildningsnivå, att vi har... att vi behöver jobba med attraktionskraften, för låg för ny arbetskraft. Vi kan se låg omställningskapacitet, låg grad av entreprenörskap och innovation. Sen kan man ju ifrågasätta hur man mäter det. Det är en annan fråga. Man kan se att vi misslyckas med integration. Vi kan se att vi har en hög andel UVAS och så vidare och så vidare. Det här kan vi se. Det här vet vi om att vi har liksom som en utmaning om man tittar på liksom Värmland i ett större perspektiv då. Och då blir ju så här nästa fråga liksom. Ja, men vart uppstår entreprenörskap då? Vad är det för typ av liksom, vad krävs för att entreprenörskap ska uppstå? Det var ju liksom grundfrågan, men vi måste ju någonstans veta hur det ska uppstå för att vi ska kunna skapa förutsättningar för det. Och går man in och tittar då på Eisenbergs modell för entreprenöriella platser, så
om man tittar på den här bilden till höger så är det kanske inga så här nyheter för er som jobbar med entreprenörskap att ja, man behöver ha tillgång till kapital, ja, man behöver ha en positiv kultur, man behöver ha ett supportsystem och så vidare och så vidare. Så att det här är ju liksom, men det som han säger som är en viktig faktor i detta, det är ju att de här delarna måste samverka av egen kraft. Det är det som är ett ekosystem. Och då kan man ju fundera på hur skapar vi det då? För så tror jag inte alltid att det är att vårt ekosystem samverkar av egen kraft. Han säger också att entreprenörer föder entreprenörer. Han har till och med en formel som han lyfter fram. Till exempel att en multientreprenör per 50 000 invånare skapar förutsättningar för nya entreprenörer. Eftersom de tenderar att vilja ge tillbaka. Och jag tycker att vi ser exempel på det i Värmland. Lars Wingefors, Pauline Grindvall etc. De ger tillbaka och skapar förutsättningar för nya entreprenörer. Han lyfter också fram att policies ofta tenderar att ha fel fokus. De säger var entreprenörskapet ska uppstå, vilken bransch det kommer hända i. För en entreprenör är ju där liksom, men alltså jag vill upptäcka det själv. Jag vill upptäcka själv vart idéerna ska uppstå. Och han säger också att vi alldeles för ofta blandar äpplen och päron, att företag per se är inte entreprenörskap. Men däremot så kan mycket entreprenörskap leda till en hel del företag. Så det är ju också hur vi definierar entreprenörskap. Jag hoppar vidare där. Och sen har vi ju andra trender vi kan se, eller andra diskussioner som pågår i samhället. Om man det finns ju en författare som heter Katarina Marçal som har skrivit en bok som heter Att uppfinna världen. Den finns även på engelska, Mother of Invention. Där hon lyfter fram hur vi historiskt sett har missat väldigt många innovationer på grund av att vi har tittat på innovation ur ett manligt filter, skulle man väl kunna säga. Och hon lyfte massor av goda exempel på det, men en sak som jag liksom har tagit med mig från hennes föreläsningar, det är ju också det här med hur vi ser på vad en innovation eller en bra idé är, och att vi väldigt ofta är så här, ja men den ska disrupt, den ska vara krossa motståndet, den ska dominera, den ska skapa helt nya marknader och omvända allting. Och det vi vet är ju att disruptiva idéer har ju också varit väldigt skadligt för väldigt många människor. Det är inte alltid bra. Och det här har ju då sett som typiskt manliga attribut. Om man vänder på det och ser liksom traditionellt kvinnliga attribut, om vi ska generalisera, som handlar mer om reparera, vårda, samarbeta, så är det ju mer av det världen behöver. Och jag tycker att man ska läsa den boken, för jag kan inte gå igenom allt hennes fantastiskt som hon säger. Men det finns mycket att hämta där av hur vi har begränsat vår bild av vad en innovation är. Man kan också se att definitionen av entreprenörskap förändras. Att en entreprenör tar sig an svåra frågeställningar och löser det tillsammans med andra. Och skapar värde som är till nytta för många. Däråt det rör sig ifrån att tidigare kanske har varit en stark, ofta man, entreprenör som lyfter fram sin idé och sitt företag. Det här håller också på att förändras. Hur ska vi definiera vad entreprenörskap är i våran region? Det man däremot pratar mer och mer om är ju entreprenöriella förmågor, eller det har man pratat om i hur många år som helst, men någonstans så pratar ju också forskningen om det här med entreprenöriellt förhållningssätt. Och när vi har gjort de här djupintervjuerna med experter och så vidare, så pratar ju de till viss del om så här, ta sig församhet, eller det handlar om att man har individer som är rustade och äga sin framtid och liksom genom ansvarstagande, samarbete, självledarskap och så vis liksom jobbar med entreprenörskap. Och då har ju inte det så mycket med företagande att göra som att faktiskt, ja men jag vill göra det här med mitt liv och gör det tillsammans med andra.
Och om vi kommer till rätta med det, tänker jag, eller om vi ska dra någon, det kommer ju också påverka utbildningsnivån, om vi lyckas jobba med de här förmågorna på rätt sätt. En annan sak som jag tittat på är ju såklart det här med systemet. Det här är ju en visualisering av hur vi liksom lägger resurser idag, och det här kanske syftar mer på när vi pratar om UVAS eller unga som hamnar utanför systemet, att vi lägger väldigt mycket resurser på behandlande åtgärder. Och de är ju samhällsekonomiskt väldigt dyra, och det skapar ett enormt lidande. Men där lägger vi också mest resurser idag. Och någonstans är det ju en förflyttning här man vill se. Att vi skapar mer främjande insatser för att skapa liksom önskvärda förmågor. Och om man går tillbaka till forskningen, så finns det ju också, om man pratar, Hillary Cottom nämner ju också det, att man behöver titta på olika bitar för att skapa en attraktiv plats där entreprenörskap och idéer florerar. Och vi tenderar att fokusera på en bit och inte helheten. Och här behöver vi kanske tänka om. Det är viktigt att vi jobbar med människorna, men det är också viktigt att vi jobbar med platsen. Och att vi gör en förflyttning inom systemet. Tillsammans kan de här tre skapa värde. Och vi har varit inne på det här med förmågor, ansvarstagande, självledarskap, samarbete, också delaktighet och att jag bidrar med mig och min åsikt, och att det finns en tillit till att jag kan ta ansvar för mitt eget liv. Men också kan vi ju se väldigt mycket i våra undersökningar att hälsan spelar stor roll. En annan sak som vi har tittat på, men attraktiva platser då, där finns det en rapport som IVA har tagit fram som de kallar för IVAs modell för innovativa entreprenöriella regioner. Vad är det för liksom saker som de lyfter fram? Och även här kan vi ju se att det handlar både om boendeattraktivitet. Jag behöver se att jag kan bo attraktivt. Jag behöver se att det är ett näringsliv som är attraktivt. Men jag behöver också se att det är attraktivt för andra att komma och besöka min plats. Att det liksom har ett värde för någon annan att komma till min plats. Det är också viktigt. Så när vi jobbar med liksom entreprenörskap och utveckling av unga, så behöver vi också tänka. Men vi kan inte ha en plats som har det fulaste kommunhuset eller vad det nu är vi lyfter fram. Liksom. Eller kanske inte vi själva som lyfter fram det. Men det finns liksom, det här hänger ihop. Så platsens attraktivitet är viktig. Den kommer vi inte ha supermycket fokus på i vår, men den är viktig. Och sen kommer vi liksom lite grann till det här med under ytan och systemet och så. Och det vi har identifierat som väldigt tydligt är ju vissa begränsande normer. Vi kan se en tydlig könsnorm, duktig flicka-norm, men vi kan också se en snäv mansnorm. På vissa håll i, jag ska inte säga att det här gäller för hela Värmland, för det, och det hoppas jag ni förstår. Men det finns liksom forskare som har tittat på män i bruksorter. Och om jag inte får jobb på bruket, för nu behöver bruket mer kvalificerad arbetskraft. Jag kan inte identifiera mig med mannen som jag ser i media och på tv och sådär. Ja, men vem är jag då liksom? Man kan se att bruks- och arbetarnormen hämmar oss till viss del. Att det finns ett väldigt starkt socialt arv. Som också tävlar med den här urbana normen som ju hela tiden lyfts fram som det goda exemplet. Om vi tittar på media, och det kan säkert Johanna Rickan ta en utläggning om sen. Och liksom, vad är det för bilder vi målar upp av ungdomar på landsbygden i relation till ungdomar i städer och så vidare. Hur pratar vi om platsen och möjligheterna där vi är och så. Vi kan också se att entreprenörskapsnormen kommer ganska mycket från en storstadsnorm.
om man tittar i media, väldigt mycket cool snubbe, disruptivt IT-företag i storstad. Och man kan se också att entreprenörskap i skolan inte når den breda massan. Man kan se att det görs väldigt mycket bra, men det är punktinsatser och det får inte den effekt som man kanske skulle önska då. Jag går inte igenom alla normer, men utbildningsnormen är också intressant. Att vi tenderar att säga om du inte går ut i gymnasiet så är det kört. Och det är ju kanske inte det bästa budskapet. Men, och det blir lite så här symbol för utanförskap. Att om jag inte platsar i skolans ram så har jag inte riktigt hemma någonstans. Och vi vet att det är väldigt många som idag känner att de inte platsar i skolans ram. Vi har också en ganska tydlig bedömningsnorm. UVAS pratar ju mycket om det. Att man liksom blir bedömd och kartlagd, bedömd och kartlagd, bedömd och kartlagd, bedömd och kartlagd i alla instanser man kommer i kontakt med. Och man kan också se det i skolan att man blir bedömd väldigt mycket ganska tidigt. Vi berättar gärna vad du är dålig på, det ska du också träna lite extra på. Så det finns liksom en del begränsande normer här och vi har såklart inte gjort en heltäckande bild här för det är nästan omöjligt. Men vi har försökt att liksom fånga in de normer som vi tycker är tydligast. Så vi behöver jobba med normförflyttning inom alla de här områdena. Vi behöver jobba med att både titta på systemet, vad är det för liksom förändringar vi behöver se där. Vi behöver se vad kan vi stötta våra unga värmlänningar med. Och vi behöver titta på platsens förändring. Eller normförflyttning. Så jag går inte igenom den här i detalj. Men ni kan få den här presentationen efteråt. Och ni har ju också fått nulägesanalysen där den finns mer beskriven. Den här. Men det här är liksom någonstans arbetet som vi är mitt uppe i just nu. Och då blir det så här frågan, men vart ska vi få till de här liksom arenorna för förflyttning? Vart ska vi jobba med det här då? För det är ju lätt att känna att, åh gud, det här är ju jättestort. Men då kan man också plocka ner det. Vart ska vi göra det? Och då har vi ju tittat lite på så här, och jag menar en livsarena är ju aldrig stand alone. Den hänger ju ihop med alla andra livsarenor och liksom sådär. Så att det är också problematiskt. Men någonstans kan man ju ändå se, men var skulle vi kunna göra en förändring i en ung? Liksom, var skulle vi kunna göra stöttande insatser eller göra saker? Och då landade vi i de här arenorna. Att vi behöver titta på, vad kan vi göra inom ramen för skolan? Vad kan vi göra inom ramen för civilsamhälle? Hur kan vi stötta föreningar som möter unga att göra det på nya sätt och så vidare? Och vi valde också digital arena. Och den digitala arenan handlar så, den är ju liksom allt. Så den handlar ju väldigt mycket också om att vi föräldrar behöver förstå den här mycket mer. Så att där är det ju ganska tydligt den typen av förflyttning man kan se behövs då. Och vi har tagit fram en effektlogik. Vi har tagit fram en tydligare bild på problembilden. Vi kan se att vi har förlegade strukturer och begränsande normer som inte riktigt passar dagens unga. Och det ger sig uttryck i låg entreprenörskap, låg utbildningsnivå, könssegregerad arbetsmarknad, psykisk ohälsa och ett dyrt system. Och de effekter vi vill se på lång sikt då, om vi går till höger i den här bilden, så handlar det ju om att skapa bättre förutsättningar för unga att känna ägarskap över sin nutid och framtid. Öka entreprenörskapet och höja utbildningsnivån. Och det här har vi då brytit ner i effekter på kort sikt och vilka långsiktiga resultat vi vill uppnå. Däremot det som ligger kvar som vi inte har gjort än, det är att titta på aktiviteterna som ska till. Och jag ska snart lämna över till Lisa. För en sak som vi också då såg när vi liksom, det här är ju så här recap, vad var det vi gjorde.
första delen, så var det ju också så här, men vi behöver nog förstå de unga ännu mer. Och hade ganska mycket så här diskussioner kring hur vi ska göra det på bästa sätt. Och eftersom Lisa och Jenny är såna eminenta, duktiga designforskare, så har de tagit fram verktyget SenseMaker. Så där ska Lisa få presentera lite mer kring vad som händer just nu med det. Men då tänker jag, Lisa, vill du att jag delar eller ska du dela? Jag kan dela så slipper vi ha så här pling, byt, slide. Ja. Vi ser. Som det alltid var när jag växte upp. Och jag tänker bara i mellanrummet här, så vi fortsätter att samla frågor via chatten, och så tar vi alla samlat när Lisa också har hunnit presentera SenseMaker-undersökningen. Precis. I chatten ligger just nu också en länk till hela rapporten som Melinda presenterade. Bra, då kan jag köra igång eller? Varsågod. Ja, tack. Då ska jag säga att det här är en ganska spännande digital undersökning som jag ska både förklara lite hur den går till och så vad den handlar om, och sen så bjuda in er till att se om ni vill ta del av det här på något sätt. Och varför jag säger spännande, det är för att både Jenny och jag är ju kvalitativa forskare i grunden, och även Melinda. Så att det här med att göra surveys och den typen av undersökningar, det känns väldigt främmande. Men så kom vi i kontakt med det här verktyget som är en slags blandning mellan kvalitativt och kvantitativt. Och som vi såg av en möjlighet att få ganska mycket bredd. Så att därför testar vi nu det här och gör den här undersökningen. Och eftersom att vi kan följa resultaten i realtid, så har vi redan sett en del spännande saker som kommer ut. Och då har vi ju utgått från, det här bygger såklart på det arbetet som gjordes innan. Så att det som Belinda precis beskrev för er, så har vi utgått från de frågeställningarna. Och i den här undersökningen, som inte täcker in hela projektet, men här har vi fokuserat med de unga då på dels deras egna förmågor och hur man kan se dem i förhållande till den kontext de är i. Deras självledarskap, samarbete, ansvarstagande, så de här entreprenöriella förmågorna. Vi vill också förstå lite mer om deras framtidstro och de vägval de har gjort. Och sen så har vi då normer och förväntningar som ställs på dem. De normer de möter, fördomar och de förväntningar som kanske kommer från vuxensamhället. Och så har vi även med då platsens påverkan på deras liv framåt, kan man säga. Och då, i utgångspunkten så ville vi göra den här undersökningen för unga. Men sen ganska snabbt så såg vi att det är nog intressant att höra de vuxnas perspektiv också. Och ungdomsundersökningen, den handlar då om de ungas självupplevda möjligheter till självutveckling och förmåga att ta makt över sin framtid. Och den innehåller tre delar. Det ena handlar om framtiden och möjligheterna. Och sen har vi deras syn på sitt agerande i relation till sin omgivning. Och då sitt agerande i vissa specifika situationer. Och sen deras syn på hur de påverkas av normer och platsen där de bor. Och i vuxenundersökningen så har vi till viss del en spegling på den unga. Så att vi frågar om hur de vuxna tror att unga tänker kring samma frågor. Men sen frågar vi också om hur de arbetar idag för att främja ungas möjligheter på de här områdena. Och vilka idéer de har på förändringar som kan stötta unga. Och då har vi det här verktyget då, som är ett helt digitalt verktyg där man kan svara på sin telefon eller på datorn eller på surfplatta. Och sen så sköter mjukvaran om hela analysarbetet, så man plockar ut det man vill ur det, och det kan man göra löpande. Men det som är väldigt speciellt är att man ber den som svarar om att de ska berätta om en specifik händelse. Och sen så får de tolka den här händelsen själva. Så att det är inte vi som analyserar vad som händer, utan de själva får då med våra ramverk som vi ger till dem tolka sin upplevelse. Och sen så den data som man får ut då är det både de här berättelserna som är text, och sen så får man olika visuella representationer beroende på vilken typ av frågor man ställer. Och då är det också ganska speciellt i det här verktyget att man kan, det finns sådana här checkbox-frågor, det finns frågor där man kan dra på en slider, men sen finns det även lite mer kreativa sätt att ställa frågor.
Och varför vi gör det här då? Det är dels för att komplettera den förstudien som redan har gjort och de djupintervjuer som vi kommer att göra. Vi vill framförallt få bredd, för med en sån här undersökning kan man ju aldrig nå på djupet på det sättet som man kan i en intervju. Men det vi får här, det är ju tvärtom då, att man får möjlighet att få många, många röster. Och då vill vi se de här olika perspektiven som kommer fram, men även mönster som kan utkristallisera sig kring vad de tycker är viktigt eller vad som är svårt och så vidare. Sen har också undersökningen, så det handlar ju om egentligen vår datainsamling. Men sen så är tanken att den här undersökningen ska vara en del i en transformation, även ifall det är små steg i taget. Men tanken är att när deltagarna själva då får analysera sitt agerande, så kanske de reflekterar på nya sätt och kan också se sig själva i system, mer än att ja, tycka att allt är någon annans fel eller och så vidare. Och sen i och med att vi samlar in de här berättelserna, så kan det också användas som ett verktyg för transformation, eftersom att många kan känna igen sig i det som de här som svarar har upplevt. Och då har vi då som sagt de här två undersökningarna som man kan göra i olika platta, dator, mobil. Den orangea som ni har där, det är en skärmdump från ungdomarnas undersökning. Så vi har försökt skapa det så att det passar så bra till en telefon som möjligt. Och sen den blåa, det är då de vuxnas undersökning. Och jag ska förklara kort om hur det här ser ut genom skärmdumpar som kommer på de närmaste, eller de sidor som kommer nu. Så de här kommer från den första delen där det handlar om framtid och livsväg. Och då säger vi, vägen genom livet kan se ut på olika sätt. Och ibland blir det inte som samhället förväntar sig. Till exempel gå färdigt i skolan, plugga vidare, söka arbete. Hur ser din väg genom livet ut? Och så får de flytta den här markören mellan att man gör det som förväntas eller man går en helt annan väg. Och den här typen av frågor har vi ganska många av i undersökningen. För när vi har testat den så har de ungdomar som testade då sagt att de tyckte jättemycket om det sättet att fråga på. Så vi gör sådana sliders, eller diader kallar vi dem. Och sen har vi även öppna frågor kopplat. Vill du berätta något om vägen du tagit? Och sen nästa del. Då har vi den här mikroberättelsen. Och det här handlar ju då om deras självledarskap, samarbetsförmågor och så vidare. Deras roll i hur de ser sig själva i sin kontext. Och då introducerar den så här. Nu kommer vi be dig att berätta om en händelse. Och i nästa steg kommer du få svara på frågor om händelsen. Försök välja något som du kan beskriva tydligt och som är betydelsefullt för dig. Tänk på en gång när du gjorde något riktigt viktigt, där du behövde anstränga dig. Det kan ha varit något som gjorde dig stolt eller som inte alls blev som du tänkt dig. Vad vill du uppnå och hur gick det? Berätta om din erfarenhet med 2-5 meningar eller mer om du vill. Och sen så skriver då de här ungdomarna en berättelse. Och sen frågorna som kommer, de kopplar då till den här berättelsen. Och tanken är, det är ungefär som en kvalitativ intervju, att om man ställer en väldigt generell fråga så går inte tänkandet på djupet hos den som svarar. Men om man tvingar dem att vara specifika, då får man också mer värdefulla svar. Och här har vi varit väldigt ängsliga för att vi skulle lägga det på fel nivå. Kommer de att klara av att skriva någonting? Får vi in någonting? Men det kan vi se nu efterhand att det behövde vi inte vara. För det har kommit in väldigt många fina berättelser. Men formuleringarna är väldigt noga skapade för att få rätt ton till den målgruppen vi hade. Sen har vi då de här olika typerna av frågor som följer. Här är en frågetyp som heter triad, där man då låter de som svarar placera sig mellan 3 olika alternativ. Så här till exempel, det som händer påverkat hur jag är som person, hur jag mår, vad jag vill göra med mitt liv. Och sen har vi frågor om normer och förväntningar. Och där har vi en del såna checkboxfrågor där man får fylla i vilka typer av normer man utsätts för eller påverkas av. Man får fylla i hur man påverkas av dem, om det är positivt eller negativt. Man får möjlighet att ge fritextsvar kring det här. Och sen har vi de här uttalade och outtalade förväntningarna från vuxensamhället. Och de kopplar väldigt mycket till det här isberget som Melinda visade. Och sen då när man får ut, nu ska vi inte gå in i det här i detalj och läsa allt det här. Men när man får ut det här i mjukvarans analysdel. Så här kan de här berättelserna se ut. Så en del skriver ju superlångt och en del skriver jättekort. Och i början så tänkte vi att det spelar inte så jättestor roll hur mycket man skriver. För att hela poängen är att det ska få dem att tänka för att svara mer. Men det är klart att det är otroligt intressant ju mer
fylliga berättelser man får. Och sen kan analysen se ut så här också. Då har ni till exempel den här triangeln, där triaden. Där kan man se olika typer av mönster. Och då kan man ringa in om man tycker att ja, men här var det en stor koncentration. Vad säger de som tycker här? Och då får man ut de berättelser som kopplar till dem. Vart man har markerat i triangeln. Eller kanske någon outlier, så tänker man, aha, men den här tänker helt annorlunda. Vad säger den i sin berättelse? Och så går man fram och tillbaka mellan de mer statistiska och de här kvalitativa elementen. Ovanför ser ni en sån diad, hur man kan se också då, som en värmekarta över hur de har svarat. Och så vidare. Tänkte också att jag skulle dela kanske några av de här berättelserna. Nu vet jag inte riktigt hur jag ligger till med tiden, men jag kan läsa några få kanske. Så det här är då den här grundfrågan, om de vill berätta någonting som de ansträngde sig för och som de var stolta över. En gång var ju när jag skulle ta mitt AM-körkort. Jag har ju dyslexi och fick plugga dubbelt så mycket som alla de andra. Och så fick jag höra att alla klarade det på första försöket, men det gjorde inte jag. Jag fick göra många omprov och plugga väldigt hårt, men till sist så fick jag kortet. Alltså fatta inte direkt vad ni frågar efter. Men alltså, jag har försökt ta mitt liv och gått igenom andra hinder med min hälsa genom depression, självskadebeteende och ätstörningar. Och nu är det väl lite bättre i alla fall. Så det kan man väl vara lite stolt över det. Igår tog jag till slut tag i och gjorde en uppgift innan deadline till och med. Jag har extremt lite energi nu för tiden på grund av att jag sover och äter alldeles för lite. Så även om det kanske inte låter som ett så stort åstadkommande, så är jag faktiskt riktigt nöjd. Och de här, det är högt och lågt i de här. Det är någon som har uppfött kaniner och är stolt över kanintävlingar. Det är någon annan som har med sin cykel hoppat upp på en hög sten. Det är väldigt många som har gjort det bra på mattenationella proven fastän de har slitit och släpat för att få till det. Så att det är en stor spridning. Och det som är spännande, det är hur man kan se att de bygger många av de här förmågorna som vi är ute efter på helt andra sätt än vad man kanske tror, eller som kanske inte fångas upp. Sen har vi, vill du berätta något om vägen du har tagit? Och här när vi skapar den här frågan så tror jag att vi tänkte rätt mycket på hur kan vi fånga upp de här som kanske har hoppat av skolan eller de som har gjort något helt annorlunda. Men, och det är en frivillig fråga. Men väldigt, väldigt många har svarat. Och då har det varit mindre vägval kanske i vår, så som vi kan se det, men som var väldigt viktiga för dem. Att få möjligheten att flytta hemifrån tidigt. Något som hjälpte mig mycket i att hitta mig själv och axla ansvar. Jag valde att utbilda mig inom ett yrke som jag visste hade goda framtidsutsikter inom kommunen där jag bor. Hade jag bott i en större stad hade jag kanske vågat välja en annan väg. En annan, mer osäker väg. Jag har gått vägen för att bli rik. Där jag gör allt för att vara ekonomiskt oberoende i framtiden. Målet med detta är att mina barn och barnbarn ska kunna försörja sig på mina pengar i framtiden. Jag gör allt för att tjäna pengar varje dag. På min lediga tid dömer jag ishockey samt håller på med aktier. Så jag tror att med det vill vi egentligen säga att vi hoppas att ni tycker att det här är en intressant undersökning och att ni skulle vilja hjälpa till och sprida den. Och kanske till och med vara ambassadörer. Vi har jobbat till exempel med Arvika kommun som har varit helt fantastiska på att jobba aktivt med den här och sprida den här undersökningen. Och ni kan ju såklart, vare sig ni vill hjälpa till eller inte, så får ni ju gärna ta del av resultaten som vi har. Om man vill bara är nyfiken eller om man vill använda det pedagogiskt på olika sätt. Men det lätta sättet att sprida det i alla fall, det är att dela då de här QR-koderna eller en länk som man får. Och det som funkar allra bäst, eller som vi har sett hittills, det är att man, om man kan göra det tillsammans med ungdomarna. Till exempel i en klassrumssituation, att man gör under lektionstid, för då gör alla det. Om man ger dem en länk och ber dem fylla i efterhand så är det några som gör det, men inte lika många. Och vi är ju väldigt intresserade av att få med hela bredden av ungdomar. Både de som är bäst i skolan och de som faller utanför. Och de som har blivit serieentreprenörer innan de är 20 och så vidare. Men det kanske är svårare att få med de som hoppar av eller faller utanför. Så att vi vill gärna, om man kan sätta lite extra kraft på att få med dem också. Och om det här är intressant så får ni jättegärna kontakta Matilda. Annars kan ni ta den här presentationen som den är. Länkarna fungerar och QR-koderna är de rätta. Och då är alltså vårt fokus främst på den här ungdomsundersökningen. Men det är väldigt spännande om så många vuxna som möjligt kan delta också.
Så att var bara noga med vilken kod ni sprider så att unga får unga och vuxna får vuxna. Tar jag och slutar dela och så kan vi kanske ta... Ja, och jag tänker att jag bara hakar på dig där Lisa, att det här resultatet som vi får här, det kommer ju sen ligga till grund då för de aktiviteter som vi ska lägga in i handlingsprogrammet som vi tar fram. Och det kommer sen då också loopas. Så vi tänker att vi ska ha en workshop med er och med lite andra i lite andra forum. Bland annat en dag den 30 mars där man jättegärna får delta. Och sen efter det, då kommer vi att loopa, ta fram ett förslag och loopa det. Det kommer gå ut på remiss till de som är intresserade av att liksom vara remissinstans. Och sen så kommer det lämnas in i maj till politiken att ta ställning till. Så det är liksom tågordningen. Och jag vet att det har varit väldigt många som har hört av sig och haft frågor. Vad händer? Vad gör ni? Och så vidare. Och vår tanke har ju hela tiden varit att men vi måste förstå bilden först. Liksom, innan vi säger vad det är för insatser vi ska göra. För det är lite där vi har missat i tidigare strategier, att vi har gått för snabbt på lösning. Vi måste förstå vad det är Värmlands ungdomar kommer med för beställning innan vi kommer med svaren eller loopa svaren med dem. Så. Jag tänkte Lisa och Jenny, kan ni lite kort bara berätta hur ni har tänkt med vuxenundersökningen så att man förstår den speglingen? Okej. Alltså, så ungdoms... Undersökningen, då frågar vi hur de ser på framtiden, de får berätta något de är stolta över, följdfrågor till det, frågor kring normer och plats. Och i vuxenundersökningen då har vi, vissa av de här frågorna är speglade. Så då kan det vara, hur tror du att unga ser på sina framtidsutsikter? Eller hur tror du att unga liksom tänker kring sin väg i livet? Och sen har vi den här berättelsen och då frågar vi den vuxna, berätta om någon ung som du har mött, eller någon ung, nu kan inte jag exakta formuleringen. Någon ung som har haft en händelse som gjorde dem, där de ansträngde sig och så vidare. Och vad som hände. Så att en vuxnas perspektiv på en ung som har gått igenom någonting som var formerande. Så en hel del sådana speglingsfrågor. Och sen så kommer då fritextfrågor kring. Har de tips och idéer? Och vad kan vuxenvärlden göra? Vad gör de redan? Så det är väldigt intressant att få in det, måste jag säga. Jag vill inte förringa den undersökningen på något sätt. Nej, men precis, men vi har huvudfokus på de unga. Och vi kommer ju nu att börja sprida den här genom olika kanaler. Men ni får också hemskt gärna skicka tips om hur vi kan nå en ännu större spridning. Så att så många som möjligt kan vara med och svara på den här. Både vuxna och unga. Man får bara hålla isär länkarna helt enkelt. Och sen så vill jag då bjuda in till den här aktörsworkshopen som vi planerar den 30 mars mellan klockan 13 och 16. Och som vi har tänkt köra live, alltså IRL. Vi ska ses och jobba tillsammans. Det här blir inget digitalt tjafs. Men det ska verkligen bli roligt. Alla tankar och idéer mottages tacksamt där vi är just nu i processen. Det är bra. Någon som vill säga några avslutande ord? Tack så jättemycket för att ni lyssnade och det här har ju spelats in som sagt, så sprid gärna om det är någon mer som är nyfiken på vad det är vi håller på med egentligen i det här uppdraget, så finns det inspelat och klart så att säga. Då säger vi tack för idag. Ha det bra. Tack.